Här är din glass, Harry. Nej, gud. Godis på en pinne. Jag gillar inte farbror Arne. No. Hej, hej. Idag är det jättevarmt. Och vi har gjort nästan allt man kan tänka sig för att hålla oss svala. Vi har hållit oss i skuggan. Vi har druckit vatten. Ja, druckit vatten och saft. Och vi har badat. Ja, vi har badat. Och hållit oss i skuggan igen. Men det finns en grej som vi inte har gjort. Och det är att... testa glass! Yes, i vår senaste video så testade vi GB:s glassnyheter och idag... Jag måste i halsen, luft! Oj! Sorry. Du måste ha en glass. Ja. Idag så ska vi i varje fall testa Triumfglass och Siaglass senaste nyheter. Yeah. Vi kör igång direkt! Vi kör igång! Yes. Superhjälte, den ser ut så här. Det står här att den är en gräddglass med tuttifrutti smak. Mm. Tuttifrutti smak, det är smarrigt. Mm-hmm. Är vi redo? Ja. Då kör vi. Gud. Mm. Gud, vadå gud? Det var god. Mm-hmm. Gud. Tycker du det? Gud är god. Jag tyckte faktiskt att den var god. Jag tyckte också den var jag god. Trodde inte att jag skulle tycka det. Jag tyckte den var barnsligt god. Ja. Lite såhär dagisaktig. Ja, ja, precis. Mm. Dagisaktig. Men om man jämför den här med Olof på GB, tycker jag att den här är mycket roligare. Mm. 100 resor bättre. Verkligen. Jag ska börja köpa en sån här. Ska du det? Jag med. Mm. Vad ger ni för poäng från 1 till 5? Varför inte det 9? Till 9? Ja. Nej, men vi har alltid gett från 1 till 5. Då kan vi väl ändra på det. Det är 9. Nej, vi kör från 1 till 5. 1 till 9. Nej, vad säger ni? Harry, du kan ge. Du kan ge till 9. Vi andra ger 1 till 5. Du får ge vad du vill. Du har alltid gett vad du vill. Ja. Så det kan vara det oändligt. Ja. Nice. Oändligt, åh herregud. Mm. Jag tycker att den här glassen var barnsligt gudagod och jag ger den 3,5. Jag ger den här glassen 4 poäng. Mm. Jag ger den här oändligt. Jag ger 3, en väldigt stark 3. Och sen har inte vi pratat om det här lilla överdraget. Det är väldigt spännande. Mm. Liksom själva superhjältedräkten. Den får en liten bonuspoäng från mig. Är det, är det en superhjältedräkt? Vadå, en superhjältedräkt? Nej, men det är mask. Inte. Det är masken. Mask. Jaha. Ja, tur att det inte var kalsongerna. Snickers ice cream. Det är en pinnglass som ser ut så här. Tidigare har det ju funnits Snickersglass som har sett ut som chokladen. Mm. Jag älskade den när jag var liten. Hörru, du fuskar inte. Nu kör vi. Jag borde slicka på. Mm. Jag tog inte ens en tugga. Jag bara slicka. Ta en tugga, den är god. Jag tycker att den påminner om Snickers. Men jag tycker inte att den smakar Snickers. Den smakar vuxet. Ja, är det nötterna då, eller? Nej, men chokladen känns lite så här skosulig. Lite gubbchoklad. Mm. Jag ger 3 poäng. Jag tycker att den gamla Snickersglassen är bättre. Och nu måste jag gå och hämta Laura. Jag väljer 0. Okej. Och Alma? Jag väljer en klar 2. Den var helt okej. Helt okej. Jag ger den också 2 poäng. Den hade kunnat få mer om det hade varit Cola Ripple i. Den får ett litet plus för att det finns någonting att hålla i. Men nja, den smakar inte Snickers. 2 poäng. Salted Caramel. Det är en strut som ser ut så här.
Laura somnade om. Hon är jättetrött av värmen. Ja. Hörrni, ska vi testa glassen eller? Ja. Okej. Okay. Åh, oh, det är så här. Jag vet inte om man blir finsig av. Blir man... Gillar du inte? Nej. Vadå? Vad blev man? Finsig. Jaha. Jag fattade inte vad du sa. Vet ni alltså att det är salt och karamell? Mm. Vi känner det. Mm. Jätteäckligt. Salt, kolaglass och kolabitar. Det var inte din grej. Blä. Usch. Försvinn. Stick. Kasta dig på porskorgen. Trampa. Va? Oj. Ät upp den. Släng den i vattnet. Vad som helst. Ät upp den? Ja. Okej okay då. Lås den. Lås den inne i ett rum. Mm. Jag tycker den är god. Mm. Mm. Jag ger den här noll. Oändligt med nollor. Noll, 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 noll. Vi förstår. Noll, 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 noll. Okej. Post, god post va? Va, noll, noll. Jag ger en stark tre. Jag ger en femma. Oh! Oj, var den så bra? Klar femma. Den här var supergod. Jaha, det här var Almas... femma. Almas glass. Jag ger den här 4 poäng. Cumpleaños a mí. Cumpleaños a mí. Cumpleaños, cumpleaños. Tutti frutti. Det är en isglass som ser ut så här. Det luktar som godis än, tutti frutti. Ja, okej. Men gud, jag fick en liten så här chock när jag fick den i näsan. Ja, ja. Jag får nog kallt in i näsan. Ett plus är att glasspinnen är lång. Jättelång. Man har mycket att hålla i. Alltså det är ju stökigt om man har tjocka fingrar som jag. När den är liten. Smakar precis som godisen också. Vad knäppt. Mm. Ja. Mm. Ah, mina tänder. Väldigt isig. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är som liksom godis på en pinne. Det är inte min grej. Godis på en pinne. Man kan känna dig i sinnet. Och godis på en pinne. Godis på en pinne. Godis på en pinne. Man kan känna dig i sinnet. Bra. Nu vaknar Laura igen. Mm. Hon bara, vad gör de där ute? De sjunger. Jag får inte vara med. Jag vill vara med. Men Laura får inte bli hungrig. Nej, ge poäng. Snabbt. Mm. Jag ger den här glassen 2 poäng. Den smakar för lite. Jag ger 1 poäng. 5 poäng. 5 poäng? Ja. Jag ger 1 poäng. Jag tycker som Alma, den smakar för lite. Det blev tyst inne i sovrummet igen, så vi passar på att ta dagens fråga. Ja, vad ser ni fram emot mest i sommar? Jag ser fram emot mest att gå på kollo. Mm. Jag ser mest fram emot att leka med Frances. Ja, kusin Frances kommer här från Dubai. Mm. Din bästis. Mm. Jag ser fram emot att bada jättemycket. Jag med. Bada. Och åka båt. Åka båt. Mm. Men vad brum, brum. Tråkigt. Tuff, tuff. Tråkigt. Det är kul att klicka på kompisar. Ja. Men... jo, men jag hinner inte träffa så mycket kompisar. Tycker jag också det är kul att träffa Frances. Vad ser ni mest fram emot i sommar? Kommentera nedanför. Vad finns det nedanför bordet? Nej, men alltså nedanför videon. Videorutan. Farbror Arnes saltlakris. Det är en pinnglass som ser ut så här. Jag och Harry hatar ju lakris.
så vi kommer nog inte gilla den här glassen. Jag tror att det här är något för mig, vet ni varför? Nej. Vit choklad. Både lakrits och vit choklad. Mm. Gillar du det? Älskar det? Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Hej, hej. Är det gott? Mm. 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 Mina tänder, de dör. Mina tänder dör? Alma. Hur går det? Nej, jag kan inte. Det är jättegott. Jag förstår inte alls. Den där kan du ge till pappa. Mm. Den här var perfekt. Du gillar den också? Ja, jag gillar den också. Den är annorlunda. Mm. Det är kul med annorlunda. Mm. Det är verkligen saltlakrits. Nej, nu måste jag hämta Laura. Jag gillar inte farbror Arne. Farbror Arne gjorde min tröja lite blöd. Men gud. Elak. Laura, vilken tokig brorsa du har. Dumma farbror Arne. Nej. Inte lära Laura såna uttryck. Hon blir ledsen direkt. Mm. Nej, hon vill inte äta den. Nej, men gud. Jag tänker det. Vad ger ni för poäng? Noll poäng. Noll. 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 Okej. Noll. Okej, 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 okej. Vi har fattat, vi har fattat. Jag tycker den här glassen var spännande och lite rolig. Lakritsen var nästan som lakritsgodis, alltså lite så här gummikänsla på. Så att jag ger den 4 poäng. Jag ger 5 poäng. Wow! What? Apelsin. Den ser ut så här och den är väldigt mjuk så att den håller nästan på att trilla av ifrån pinnen trots att den kommer direkt ifrån frysen. Här är din glass, Harry. Nej, gud! Nej, nej! Alltså... Nej, nej, ballad! Egentligen ska man ju säga att det här är ju en vegan glass. Är det där är sådär? Nej, men alltså... Nej, det är min glass! Det här går inte att äta. Lägg det i en skål! Ja, det är helt klart fel förpackning för den här glassen. Men nu smakar vi på den bara. Lägg den i en skål! 1, 2, 3. Nej! Harry, smaka nu. Alltså man skulle kunna tro att den har legat framme hur länge som helst, men den kommer direkt från frys. Ja. Mm. Min hand. Mm. Helt okej apelsinsorbet. Får jag smaka lite? Ja, absolut. Visst. Ja, apelsinsorbet. Men varför på pinne? Jättekonstigt. Alltså våran frys är minus 18 grader. Jag vet inte om det är för lite, men... Men det här är ju katastrof om man köper en glasskiosk och kommer ut så här. Jag skulle aldrig köpa den här glassen till Alma och Harry. Jag vill ha den på mitt kalas. Den är så nice. Ja, men då kan du få den i, som i en bunke kanske. Mm. Jag ger den här glassen 1 poäng. Glassen, själva sorben, var jättegod. Den får 4 poäng. Men det blir 3 minuspoäng för att de inte har förstått hur de ska förpacka den. Den ska ju såklart komma i en liten bägare med en liten sked. Jag vill inte ha ett barn som äter från bordet. Så att, Nej, det känns lite konstigt. Jag ger den här glassen 5 poäng på allting. Den var jättekul. Det var så roligt. Den var blev... Och sen får man äta den från bordet också utan att mamma och pappa blir arga och det är kul. Jag ger 5,5. Åh, den här kladdet är barnfavorit. Jag ger 1 poäng. Det här var dagens sista glass. Ja, ja. Så vad säger vi då? Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Jag är så kladdig.
Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!